V5:an har fått sin inledning här. Starten är jämn. Fyra Tower springer och vinglar lite från början. Kommer inte riktigt ner i banan. Var snabb ut de första sprången. Men kan inte ta ledningen som det ser ut. För där svarar nummer 1 Mirolard upp 2 Zoe the Princess. Ner på railen nummer 5 Are You the Way. Fyra Tower just nu 3a. 4 är 6 double 10 som invändigt om sig har 5 Are You the Way. Det är ett 7 T-Biscuit som 6a avslutar fältet i grönt och vitt. Det gör nummer 8 Battle of Trafalgar. De har gått in i böjen med rätt mer och lärd i ledningen, Josephine Kinney. 2 Zoe the Princess finns utvändigt ungefär en... Ja, det är ett huvud efter just nu nästan jämsidigt när 2 Zoe the Princess trycker till lite grann på ledande nummer 1 Mirolard. Som svarar där framme bakom där 5 Are You the Way We Rail. I andra spår i vinrött vitt 6 double 10 utvändigt om den 4 Tower. 7 T-Biscuit några längder efter kvintetten där framme, dock inte särskilt långt upp. Det har däremot nummer 8 Battle of Trafalgar som fortsätter att ligga där bak och släpa när 2 Zoe the Princess nu har tagit över ledningen från 1 Mirolard. 1 Mirolard får utvändigt om sig 4 Tower som fortsätter att tugga på där ute i spåren när 2 Zoe the Princess löpglad värre där framme avverkat den bortre långsidan går in i böjen. Vi är inne i upploppskurvan med 2 Zoe the Princess i ledningen. Nummer 7 T-Biscuit går mycket bra bakifrån. 7 T-Biscuit nu en längd efter upp på andra plats. Mellan hästar ja, hittat luckan ut från rail. Faktiskt 5 Are You the Way som kommer upp utvändigt av nummer 7 T-Biscuit när 4 Tower inte riktigt kan följa de tre första just nu. Som femma finns nummer 6 Double 10. Nummer 8 Battle of Trafalgar har kommit upp på en sjätte plats och passerat 1 Mirolard som just nu är sitt när 8 Battle of Trafalgar har fått upp farten. Vi kommer in för upploppet och det var ett kort grepp från 7 T-Biscuit som inte längre kan svara nummer 5 Are You the Way. 5 Are You the Way har fått en mycket fin resa på innerspår, har kommit ut i banan, har just nu greppet, men bakifrån kommer nu nummer 8 Battle of Trafalgar och de återkommer, det gör också 6 double 10. Nummer 5 Are You the Way, 8 Battle of Trafalgar kommer närmare och närmare, 8 Battle of Trafalgar, 5 Are You the Way, 8 Battle of Trafalgar är förbi. Det här blir Stephanie Demler, 8 Battle of Trafalgar.